hur många reps är optimalt för att maximera muskeltillväxt? Det är en jättevanlig fråga och den är till och med så vanlig så att jag skulle vilja säga att alla som någonsin börjar träna ställer sig den här frågan åtminstone en gång i sin karriär. Och det finns massa olika rekommendationer kring det här. Du ska göra många repetitioner för att bli uthållig, du ska få repetitioner för att bli stark och sanningen är att det är det långa loppet inte spelar någon större roll. Du kan bygga muskler på få reps, du kan bygga muskler på många reps, du kan bygga muskler på alla reps helt enkelt. Och troligtvis så är en kombination det absolut mest ideala för att maximera den här muskelbyggande processen som du vill uppnå med din träning och din kost. Så jag skulle rekommendera att inte fixera vid enskilda siffror. Jag skulle inte bara köra 8-12 reps för att jag har läst någonstans att det är det absolut bästa sättet att bygga muskler. Utan jag skulle köra låg reps, 3-6 ibland. Jag skulle köra hög reps, riktigt hög reps som 16-30 reps ibland. Och det är ett väldigt enkelt sätt att skapa den variation som krävs för att faktiskt fortsätta bygga muskler effektivt. Inte bara fram till dess att du stagnerar utan hela din träningskarriär.